Då tar vi och startar det här mötet då innan Ola här dör av ålderdom. Tack Thomas. Jonas. Försonas, det kan vi göra sen. Nu har vi möte så. Senil, döv och rektor. Inte undra på att skolan är som den är. Så. Så! Ja, tack för det. Jag skulle vilja tacka er hjärtligt välkomna till Strömstad gymnasiums årliga lärarmöte. Tackar. Dankeschön. Muchas gracias. Fotboll. Jag har hållit det här lärarmötet sedan sedan 376 år tillbaka. Och jag minns en gång under 1600-talet när jag... Ola, för fan. Kan vi inte bara skippa historia och gå vidare till nutiden och förklara varför vi är här? Va? Skippa alltså, historia? Jonas, lugn. Okej. Och Ola, det hade faktiskt varit ganska bra om du hade kunnat skynda på det här mötet lite. Jag har inte tränat sen lunch. Du kan väl träna sen? Ja, men jag måste ju hinna med träningen nu också innan träningen ikväll. Innebandy. Glöm inte att köra biceps. Just det, Jonas. Jag har tänkt att prata med det här, om det här med dig flera gånger. Det finns faktiskt fler muskler än bara biceps. Va? Handboll. Ja. Okej. Tillbaks till dig, Nola. Va? Du skulle berätta varför alla är här. Strömstad gymnasium grundades 1433. Nej. Av min farfar Sven Benny. Men kan du bara berätta varför vi är här? man fattar inte ett ord om vad man säger. Ola, för fan! Alltså, kan du ta och berätta varför vi är här nu? Vi är här idag för att jag efter 377 år här på skolan ska gå i pension. Men 377 år? Det betyder att du måste ha levt under romantiken. Ja, jävlar vad man fick klinga. Va? Va? Badminton. Ja, i alla fall. Ola! Ja, i alla fulla fall så skulle jag vilja hylla min pension efter alla de här underbara 376 åren på den här skolan. Genom att hålla en liten julfest. Ja. Och alla är inbjudna. Ja. Ja, det är ju schysst. Arriva! Ja, alltså, nu ska vi inte fira det här. Vamos madre dista y puta puta marcha. Alltså... Ja, ta med ett twist. Välkom. Bara inte David här med Lim blir för full som vanligt. Men, var är David Hermelin? Vem? Skolpsykologen? Ja, nej. För att han har så mycket att göra på sitt kontor nu som vanligt, så han kommer inte. Jag gillar partyn. Ja, men nu är det så, Jonas, att nu är det ingen party, utan nu är det mer en avskedsceremoni som vi hyllar, och alla är välkomna. Mas! Vad sa du att du sa så? Ja, alltså vi... Ja, på sätt och vis är det väl ändå ett party, men jag hade inte förväntat mig att alla skulle bli så himla glada över att jag ska sluta här. Nej. Ingen bryr sig om det, Ola. Det är andra du sa. Mercedes som hoppar upp ur en tårta naken. Nej. Nej, vänta. Det tänkte jag nog bara i mitt huvud. Du sa att alla var inbjudna. Det stämmer. Men Ola, du har väl ändå inte bjudit... Nej. Vaktmästaren! Racktestaren? Vaktmästaren! Schackmästaren? Vaktmästaren! Lacknaftaren? Vaktmästaren! Hans Marius?
Ola, du har väl inte bjudit vaktmästaren på festen, hoppas jag. Jag tror att jag är helt senil, eller? Varför i hela världen skulle jag överhuvudtaget bjuda honom? För att jag är senil, ja. Ja, skönt det. För jag började faktiskt börja tro där att vaktmästaren faktiskt var bjuden. Du sa att du inte hade bjudit han! Vem? Ja, ursäkta. Förlåt att jag är sen. Ranna, för fan! Sorry. Ragnar, förstår du inte vad som hade kunnat hända nu? Vaktmästaren hade kunnat se dig och följt efter dig in hit. Förlåt. Det ska inte upprepas. Kom det någon? Men jag tycker inte riktigt om det här. Vi försöker ju lära eleverna att inte mobbas. Och stötta ut varandra och se över likadant mot vår egen kollega vaktmästaren. Ja, men han är ju så tjock. Ja. Jonas, han är inte så tjock. Jo. Nej, så skyll inte det här på det. Ni orkar inte med vaktmästaren på grund av allas dåliga skämt. Utan ni tycker han är jobbig, eller hur? Ja. Åh, jättetjock. Ja, men nej alltså. Men lyssna, jag är fotbollstränare. Idrottslärare. Och i mina lag här på skolan, det spelar alla sin roll i vårt spelsystem. Elsystem? Spelsystem. Ja. Och det är samma sak här. Alla har sin roll som anställd här på skolan. Alla är en del av laget. Då borde vi inte låta vaktmästaren vara med på festen. Vad säger ni? Nej, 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 nej! Nej, nej! Tjena, tjena! Nej! Jag ser att mötet har tagit sin början. Förresten, vet du vilken hamburgare det är som ser ut så här? Som gör så här med ögonen? Va? Vilken hamburgare med ögonen? Cheeseburgaren! Fattar ni? Cheese och så burgaren! Han har inte ens ögon. Jag ändrar mig. Han kommer inte. Vem är det som inte får komma? Är det Opel? Mercedes ska komma. Eller Volvo kanske? Jo, vaktmästaren. Det är så att vi ska ha fest. Då vi undrar om... Om du... Domaren! Va? Filmning! Va? Vaktmästaren? Alltså, så kan jag fest alltså? Men i så fall behöver ni DJ, men... Jag kan vara en! So wake me up when it's all over, when I was an of... Nej, alltså glöm allt det här. Glöm allt jag sa allihopa. Fuck den här killen. Men vilken dålig stämning det blev här då? Ja, för det var ju verkligen på topp efter hamburgskämtet alltså. Det var ju verkligen bra. Jag vet vad som skulle kunna muntra upp er ordentligt för att få igång stämningen här på mötet. Ett riktigt bra skämt. Har ni hört den hur många tyskar det bor i Göteborg? Men då, under forntiden? Ja, snälla! Bara håll käften! Är det ingen här inne som vet hur många tyskar det bor i Göteborg? Görmänny!
fattar inte. Nej, men det var jätteroligt att du kunde komma, vaktmästaren. Men jag måste tyvärr gå och fixa elsystemet i elsalen precis nu, faktiskt. Ja, och jag ska iväg och träna nu. Ja, jag också faktiskt. Yeah, right. Jag kan hänga med och träna biceps. Ja, jag måste också dra nu. Si, adios. Ja, auf Wiedersehen. Ja, bra möte allihopa. Jättebra, verkligen. Fick dich. Good, man.